Idag tänkte jag prata lite om min skärmsetup och hur jag organiserar mitt innehåll. Och mitt absolut hetaste tips, det bästa du kan göra för dig själv om du håller mycket kurser online, är att köpa en till skärm. Att ha 2 skärmar är fantastiskt, och varje gång jag måste hålla kurs på bara en så blir jag lite galen. Så att ha 2 skärmar, eller 3 för den delen, kommer göra en enorm skillnad. Så jag har en stor skärm rakt framför mig här, och så har jag en snäppet mindre skärm här. Och jag tror att jag kommer lägga in lite bilder eller någonting här så att ni kan se vad jag menar. Men de 2 skärmarna organiserar jag så här. Kameran är här, eller hur? Så den här skärmen mitt fram. Här har jag mitt möte. Här har jag mina deltagare. Och sen presentationer, det jag visar, skärmen jag delar. Det är den här skärmen. Så skärmen bredvid mig är skärmen jag delar. Och det är för att jag hela tiden ska kunna titta på er. Så att vi upplever connection. Oftast när jag håller kurser i hur man utbildar via video, så upplever folk och berättar för mig att de tycker att det är kämpigt att de inte får någon kontakt med sina deltagare, att de inte ser dem, att de inte får feeling för om de hänger med eller inte, om de är vakna eller inte, om de är där eller inte. Förutsatt att de har kamerorna på så upplever jag inte det. För jag har dem alltid på helskärm framför mig på den största skärmen. Och kan du absolut inte göra det, då rekommenderar jag att du istället kanske använder sig en surfplatta. Och så loggar du in på mötet en gång till som en annan person. Stänger av ljud och video, men ställer in den på gallerivy så att du ser alla andra deltagare. Och så väljer du att du inte vill se presentationen i helbild där, utan du vill alltid se deltagarna. Så kan du ha den som deltagarskärm. Men nackdelen med det här är att du då för att titta på deltagarna kommer titta bort från kameran. Så känslan av att jag tittar på er kommer försvinna för att jag tittar bort för att se er. Så att kan du ha det rakt fram så vill du ha det rakt fram. Du kan ju också bara ställa den framför dig, vrida på din dator och liksom flytta din kamera. Det är det fördelen med att ha en fristående kamera jämfört med att använda den inbyggda kameran. Så det är min setup när det gäller skärmar. Och när man har ett videomöte och man går över till dela, oavsett om man är i Zoom eller Teams eller så vidare, så vill den väldigt gärna då minimera rutan med ditt möte och liksom göra din presentation stor och gå upp i helbild. Så att du får liksom, om du tänker att du har kvar helbilden på skärmen här, du klickar ner, du får upp den här presentationsvyn om du har 2 skärmar. Den klickar du ner, så går du till ditt möte, dubbelklicka på det för att få upp det i helskärm igen. Och därifrån då så kan du se dina deltagare hela tiden. Jag hoppar mycket. Jag liksom stänger ner presentationen, öppnar presentationen, stänger ner presentationen, öppnar presentationen. Dels för att skapa variation, men också för att jag inte tycker att det är så jäkla viktigt att glo på en presentation hela tiden. Utan vi får bättre kontakt om jag stänger ner presentationen ibland och är liksom här och nu med er. Så att det som händer på den här andra skärmen är inte alltid det du ser. Men däremot kan jag klicka vidare i min presentation för att hålla koll på rent tekniskt var jag ligger någonstans om jag har det behovet. För att det inte ska bli att jag sitter och tittar på min presentation när jag pratar med er, alltså så här, så behöver jag kunna min presentation. Så att jag kan se den lite i ögonvrån, kanske titta lite snabbt på den ibland, men inte hela tiden. Utan jag vill fokusera framåt. Och nu tittar jag in i kameran hela tiden för jag spelar in en video. Men när ni kör kurs på video behöver ni inte glo in i kameran hela tiden. Det kan kännas lite som att jag stirrar på er under ett möte. Utan jag kan titta på skärmen, titta på er, titta in i kameran ibland, titta upp, titta ner, titta upp, titta upp, titta ner. Så jag går fram och tillbaka. För att om vi hade en naturlig kurs i klassrum så skulle inte jag ha ögonkontakt med varenda en av er hela tiden. Och när jag tittar in i kameran så är det fördelen att ni alla kan uppleva att vi har ögonkontakt. Men ni tittar på mig på skärmen så vi har faktiskt inte ögonkontakt. Jag ser inte er samtidigt. Jag tittar framför allt in i kameran när jag vill säga någonting väldigt kärnfullt. Så vi kanske pratar lalala och så kommer någon och så säger så här, men hur gör man med det här? Och då känner jag så nu måste jag markera att det här är viktigt. Så då bara, jo förstår ni. Lalalala. Så jag liksom tittar in i kameran. Och så har jag då mina deltagare framför mig hela tiden. Och det här är det som gör att jag inte tycker att det är så jobbigt att hålla kurs på video. Jag upplever inte att jag inte har någon connection. Och jag tror att mina kursdeltagare, eftersom jag tar bort presentationen ganska ofta, också på ett högre plan eller liksom i större utsträckning upplever att de har kontakt med mig. Och just att jag tittar in i kameran
Och sen har jag också en strategi som går ut på att jag visar att jag ser er. Så att jag kommer kommentera saker som er bakgrund, det där kaffet ser gott ut, oj nu börjar du se trött ut, behöver vi ta en paus? Jag kommer liksom säga grejer. Jaha, kolla nu har Karin fått ett spännande sms, för nu är mobilen uppe igen. Jag kommer göra saker för att ge er känslan av att jag ser er. Så jag kommer aktivt titta efter grejer, att lite lätt ibland kommentera på. Eller när vi liksom pratar med någon att jag säger så här: du ser lite fundersam ut, är det någonting du vill att jag ska vara tydligare med? Eller hur tänker du om det här? Jag ser att du rynkar pannan lite. Så att jag är liksom på. Eller om någon nickar väldigt så är jag så här: okej, den här personen håller med mig. Ni ser Susanna, hon håller med här. Hon sitter och nickar som en galning. Så att alla de här små grejerna, eftersom jag ser skärmen och därmed ser er när ni går på kurs med mig, gör att jag kan skapa den här känslan av kontakt här och nu. Jag ser er, vi gör det här tillsammans. Så att 2 skärmar eller mer, jag lovar att det kommer göra ert liv så mycket roligare och bättre när ni håller mycket kurser och konferenser på video. Ni vet att om ni trycker på den här prenumerera-knappen så kommer jag säga varje gång jag ser det. Och att om ni ger mig en sån här tumme så kommer mitt hjärta bli lite större och varmare. Så gör jättegärna det om ni inte redan har gjort det. Och så ses vi snart igen. Och tills dess så tar ni hand om er, okej?